We'll say a Kato is going to focus key together. We'll do a Kato or something. They're so flat. Fast it was long down there tidigare. Oh yeah. Det var ingen mening. Så nu är vi nära våren. Där bor vi. Där bor vi. Där. Stoppas far upp under bada. Nej. Det var väl inget roligt. Han är så muskulös. 20 veckor. Nu jäklar. Okej Agneta, in med dig nu. Jag får en kart i badan.